How you about? Nu är det drama på YouTube igen. Och detta måste vi fan snacka om. Och personen som vi ska snacka om idag, mina damer, ovanpå mina herrar, är ingen mindre än Margot. Tösarbiden som fick gå. Den här tjejen, hon upptäcker i alla fall att det ligger en medvetslös person utanför hennes dörr. Och istället för att liksom försöka antingen ruska liv i den här personen eller ringa en ambulans eller whatever, så beslutar hon sig för att nej, men det här ska jag filma. Så vad hon gör är att hon filmar sig först från ett första persons perspektiv genom att hålla telefonen så här. Men det som är ännu sjuka här är att där är någon fucker ute i trapphuset som också filmar, så man får ett tredje persons perspektiv. Och det här tyckte hon i ärlighetens namn var viktigare än att fucking ringa ambulansen. Och för att göra det ännu värre så ringer hon dessutom sin PT. Vem fan ringer sin PT när där ligger en medvetslös person utanför en dörr? Men ni tror väl ändå inte att det slutar där? Nej, såklart inte. Hennes barn petar ju också på den här personen. Och jag ska säga så här. Jag är själv småbarnsförälder. Jag har tvillingdöttrar. Så jag har två jämnåldriga jävlar som ibland kan röja mitt hus upp och ner. Och jag vet hur det är att ha småbarn. Jag vet hur det är när de ser en person som ser annorlunda ut i en affär. Till exempel kommer in någon som kanske har en missbildning. Och de bara pekar. Vad har hänt med han där, pappa? Och man håller på att skämmas ögonen ur sig. Så jag vet hur småbarn är. Men ibland är det också väldigt viktigt att man lär barnen vad som är rätt och fel. I det här fallet så utstrålar hon signalen att det är helt okej. Ju mer vi pratar om detta nu, ju mer bizarrt kommer detta att bli. Alltså, det här är så jävla sjukt, okej? Okay? Så, hon har filmat det från sitt egna perspektiv, det säger första persons perspektiv. Hon har också tredje persons perspektiv, vilket betyder att någon står och filmar därifrån, för då kan man se henne. Och till råga på alltihopa så går hennes barn ut och petar på den här personen. Och hon ringer sin PT. Bara här borde man ju kunna räkna ut att det här är inte särskilt smart att lägga ut på internet. Alltså det, jag är ledsen att säga det, men det här är jättekorkat. Jag ska inte ens yttra mig så milt. Jag ska säga så här på riktigt bred skånska. Hur i helvetes satan kan man vara så här jävla dum i huvudet? På allvar, alltså, hur kan man vara så här korkad? Det som är ännu värre är att när allt det här är klart så sätter hon sig ner, redigerar den här jävla videon och tankar upp den på internet typ, och känner att ja, men det här är vad jag kan tänka mig att lägga ut på mina sociala medier. What? Så jag orkar inte. Margot. Tösarbiden som fick gå. Hon är dock cancelled nu för att alla hennes samarbetspartners drar sig ur. Which equals a lot of fucking cash för henne. Hon har fått en massiv kritikstorm. Och då går hon liksom ut med ett ganska billigt svar på det hela. Typ att hon ber om ursäkt för vad hon har gjort. Hon har tagit bort videon och ren respekt. Hon förstår att det hon gjorde var fel. Men jag känner att jag köper inte det. Alltså. Jag är ledsen att säga jag köper inte den ursäkten. Det finns ursäkter jag genuint kan liksom acceptera. Men den här ursäkten, jag köper inte det. Du borde ha vetat bättre. Alltså. She fucked it up. Men det är ju bra för mig. För då kunde jag sitta här i min sledna fucking skinnfotölj och snacka om idioter på internet. För det kan ju behövas.